Åh, vilka fina! Jag behöver ingen lys. Var beredd på Nautilus. Men jag vet, kanske inte kan invada med Jarvan och sånt ändå. Jag behöver ingen lys. Jarvan är okej, invid. Man bara droppar flaggan mitt i invidet och så har alla ett tagspeed boss. Ja, Recallar du Emilia? Ja. Hej Lux! Står du Kevin eller så? Kevin. Jag borde säga. Jag vet bara fejka lite i Wannas. Wow. What the fuck doing? Wow. Min är mycket coolare. Wow. Tänk om Nautor kan ha igång med det där. Oj, oj, oj. Hallå, hallå. Kör vi ett game 3 då? Det tror jag. Med på skatt eller var det? Ja, han är här, han är här. Jag har spankas. Jag kom från Lammin. Tittar du? Jag har spått min rush ihop. Jag kan inte använda. Jag står upp lite mer flash, du kan gå och röra sig. Yep. Jag har inte fri om det. Jag är level 6 snart, så borde nog kunna vara fine då. Jag ska också ställa på vårt. Du kan komma vidare. Hör du från min? Jesu kan röra sig. Det här blir så långt. Toplane är missing, jag tror de tar draken. Jag tror han backar. Toplane, ja. Ja, de tog draken. Ja, väldigt fint. Så du ser i fucking Disney-gage hela tiden också igen. Han har det bästa Disney-gage du spelat. Är det ordat eller? Ord. Oh shit. Nautilus smurf. Är det barn med det? Middningen då? Jag har ingen flash. Åh, jag missar den. Han har ju det. Nej, jag gör. Vad gör ni? Då kan jag bara fan bom göra, men... Okej, nej. Har jag död? Jag tror den kan vara jättesvårt. Toplane är missing. Åh nej, jag visste vad. Men jag fucking... Om du vill kan det komma topp sen, Emilia. Om du har tid för det. Så. Ja. Fesu borde... Ja, han är här. Han har deport, deport. Han har problem... Okej. Han har problem här. Bort. Nej, elektron, bort här. Mamma... Japp, han är död. Kör direkt. Okej, nu gör. Normal.
Åh, nästan. Ja, det var skit bra. Yep. Oh. Jag var med mot Define. Jag var med bort. Varför är du limitest? Bort till mig. Oh. Lägg en här också. Ja, sant det. Bort. Du kan ulta skiten. Kom in. Ulta här då. Ulta fram, eller typ fram. Titta, jag var med. Oh. Nej! Jag kommer inte med mig! Nej! Ja, Roman fick med chatten. Oh my god, jag dör inte nu. Oh, oh my god. Oh, sorry. Ni vinner den här fighten. Det är stunna, jag gör den. Får bara på att göra vad som vinner. Yes. Riktigt nice. Värt. 4 för 2. Du får låta fram, jag tänker plocka shines. Nej, det är rätt prejt. Jag kanske vill gå in. Ja. Jag är med smått här, bror. Okej, här är en jarl. Okej, han tror han skulle halva på sig. Oh my god, jag backar upp så försiktig. Ja. På 3000. Oh my god! No way, du lever! Arrrr! Big! Hårdigt. No more football, it's power. Jag snor en tre koppar. Hans bror får upp alltså. Hade vi något med? Jag är på väg. No way, jag inte fick den där. Ah, vad fan är det här? Jag är på väg. Jag tänker att CC är dem så är det på väg. Nappyri, hallå? Hej, hej. Mm. Mycket hund. Mm. Jag blir engage på här. Okej. Vi har en Yasuo-topp här. Ja, det är guld. In och Victor, hallå. Snyggt. Jag tar på. Fucking... River W. Ringbar. Min midlare. Pusha. Alla där. Pusha. Åh. Åh, nej. Nu är det färdigt. Ja, men jag... Röstig ganska lite. Jag är på väg. Trött på honom, eller? Ja, men nu kommer det ju andra. Bra. Fan vad... Fy fan vad du är hungrig på oss. Aatrox är fan. Åh, oh, okej, okay, flash. Nu gör du som du gör i mina solo games. Hintar. Men... Det är limitastik. Gör den här. Jag har inga wards. Kolla när Jim försvinner. Åh, let's go! Djungellift. Så gör han sådär. Han slutar allt. Uff. Ja, bra. Ja, ni fick. Ja, ah, det har du en burn, okej. Okay. Perfekt. Jag är på väg. Det är ingen ult, man kan ha. Är det en ult? Yasuo, jag menar bort. Så den här, då. Han windwallar min dubbelre. Ah. Det borde fan vara olagligt. Jag ska lyfta, tycker jag. Tredje. Ultan bort. Oh, okej. Okay. Ah! Vad är det? What the dog, du? Ja, du är actually, what the dog, du är. Bort min board. What the hamster doing? Okej, vad snackar du om broken? Det här är väl jättebalanserat?
Jön! Här kommer jag! Det här är inte alls broken. Nej. Det är våran, våran board är 2-2-17. Arrrr! Oj, jag vill hoppa in. Ja, men det är... Okej. Hur långa kodan har de ökat kodan på rift eller? Får jag hoppa in i? Jag tänker kila vidare. Okej. Jag kan han. Don't worry. Guys? Ja, oh, perfekt. Jormen död. Guys? Nej! I tried. Jin för fan, Jin är här, Jin är här. Ja, men jag har Jin. Ja, det är bra. Kör för fan, jag har ont alltså. Oj. Det är ändå vad de ska jaga i er mail. Ingen regard för att liksom... Meshais. Jag dödade honom med Meshais som var första gången. Oj, jag är här! Ja, jag kommer. Fina ljudeffekter där. Men du vet, nu har vi extra mycket vision. Skitbra. Det där var inte jävla. Undjävelsut är inte. Jag får inte röra på mig. De fiskar. Djungelbyr. Bard, höjar jäveln. Skjuta. Noll! Ja. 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 Nu skulle vi flasha in i basen. Det var kanske inte en bra idé. Jag tippar bakom mig. Ja, runt. Jag tror inte jag använt exakt. Typ, jag använt det en gång typ. Oh my god, jag är sen. Oj. Okej. Okay. Ah, kolla. Jag backar sen TP tillbaka om vi vill göra någonting. Men det kanske vi inte vill. Jag tror att tornet är så backar. Ska jag komma? Jag kommer. Jag kommer med lite så. Ja. Jag är på mig. Det är på. Åh! Stannar. Okej, Jorven. Så mycket mina random solarna så kan jag. Jag minns att sist jag visade alla kurs. Och mitt KDA. Liksom, vem behöver träffa kurs när man har healing? Åh! Ouch. Bon. Det där var inte bra. Oh. Ja. Tror jag sa det bra. Hejdå! Jävlar vad det är med spel. Mesh är sånt, det är väldigt. Okej. Bort det, bort det. Vem är det? Det är Jörven. Han är basen, eller? Han har farmat med Julien, eller vad? Ja, nu kommer vi. Beta ulten. Ska vi köra det, eller? Ja. Go for it. Let's go! Där står någon! Nej, jag fick han!